Jag ska beräkna och svara i enklaste form. Och kvadratroten ur 4. Vilket tal multiplicerat med sig själv ska bli 4? Ja, det måste vara 2. 2 gånger 2 är 4. Så kvadratroten ur 4, det är 2. Sen är kvadratroten ur 16. Vilket tal multiplicerat med sig själv ska bli 16? Ja, det måste vara 4. 4 gånger 4 är 16. Så 2 plus 4, det är 6. Så svaret blir 6.